Gaina está, Vyodgor från följande linjer i olika nyhar 1-9 ska svara på A. Där vilka linjer är parallella? Ska vi titta. Vi börjar med 1 då, så har jag negativ 2. Och sen 2, negativ 2 också. Och sen 6, negativ 2 också. Och det är inget mer där. Så har jag 1, 2 och 6. Och sen har jag mer då. Negativ 5 där. Negativ 5 och negativ 5. Så har jag 3, 4 och 8. Och så har jag bara de här tre kvarna då, 7, 5 och 9. Nej, de är inte parallella. Det räcker där. Ska vi titta på B. Vilka linjer går igenom origo? Det betyder m är lika med 0. Så om ni ser inget m, då den går igenom origo. Ska vi titta vilka? Här är inget m. Här är det inget m. Och här är det inget m. Så det ska vara 3, 5 och 6. Ska vi titta på C. Vilka linjer skär i axeln i punkten 0 och negativ 2? Det betyder m är lika med negativ 2. Så vi ska leta efter m som har negativ 2. Så har vi 1, 2, 3 där. Så har vi 7, 8 och 9. Och sen D. Vilka linjer är parallella med x-axeln? Och det betyder att K är lika med 0. Där har vi bara linje 9.